Jag gläder mig att du kom hem. Ja. Men du, jag tänkte på en ting. Jag tänkte att jag ska ligga med snart, alltså. Ja. Ja. Okej. Natta. Är det möjligt? Jag skulle bara ringa för att säga si natta en gång till, ja. Natta, en gång till. Ja, väl. Ja, natta. Ja. Se i nattbordskuffen. Hvor skal jeg se i nattbordskuffen? Bare se i nattbordskuffen. Ok. Var det den her? Min. Eva? Ja. Som eneste leverandør leverer Telenor Breiband alltid på nettgaranti. Les mer på telenor.no eller ring 05000.